Ja men hallå, då hälsar vi hjärtligt välkomna till Scandic Continental i hjärtat av Stockholm där den andra upplagan av Parasportgalan ska äga rum ikväll. Vi minns ju succén från förra året då det var första versionen så att säga. Men i år så blir det alltså en repris och vi hoppas på en lika trevlig kväll. Det är ett fullspäckat program vi har framför oss givetvis. Det är fantastiska prestationer som ska hyllas och fantastiska idrottare och ledare som ska prisas. Vi har flera olika kategorier, bland annat manlig idrottare, årets kvinnlig idrottare, årets ledare. Det är förebild och det är massa annat trevligt att se fram emot. Det blir priser, artisteri och ja, både det ena och det andra för att förgylla den här kvällen. Vi kommer alldeles strax att dra igång här från scenen. Ja, till och med nu. Då lämnar vi över. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Svenska Parasportgalan 2018. Ge en varm applåd till kvällens konferensgärspar, Åsa Linares Norlin och Lasse Persson.
nästa hit. Varmt välkomna ska ni vara till Parasportgalan 2018. Det är fantastiskt att se att så många har kommit på plats. Och en vi vill kolla lite extra att han är på plats, det är Mats Mulle Olsson. För jag träffade han här för några dagar sedan. Och då sa han att Parasportgalan ursäkta, är på en måndag och jag har tyvärr inte fått någon inbjudan. Idag är det söndag och vi hoppas att han har fått en inbjudan. Så Mulle, om du kan ge dig till känna bara att du är... Vad bra. Perfekt. Då är Mulle här, då är alla här. Då kör vi igång. Och Åsa, vi har ju chans att få fler att uppleva galan. Precis. Det är ju så att vi har tittare som är med oss på våra sociala medier ikväll. Och vi vill hälsa er hjärtligt välkomna också. Och då är det så att ni som tittar på oss på galan, dela gärna det här inlägget så att det kommer ut i ert flöde. För då får vi ännu fler som har möjlighet att följa den här och gilla lite också. Och vi har lite extra gäster. Det är inte bara Mulle som är här. Nej, precis. Det är faktiskt några fler. Ja, det är några fler. Ja. Och, vi har gäster från Norge och vi har gäster från Danmark. Och de sa att vi kommer bara på ett villkor. Och det är att ni lovar under kvällen att inte prata handboll. Nej. Så att ni som sitter där vid det norska och det danska bordet, snacka inte handboll med dem. Det kan bli lite tråkigt. Men varmt välkomna ska ni också vara självklart till Parasportgalan. Vi har ju lite sådana, jag vet att Stickan och gänget har dragit lite förhållningsregler. Men nödutgång tänkte jag på. Ja, men precis. Vi tänker, det är viktigt att vi tar det här igen. Och då, vi stod och diskuterade hur mycket vi behöver ta det med nödutgångar. Men vi enades om att där ni kom in, där går ni ut. Så ja. Vi gör det lite enkelt för oss. Så kom ni ihåg, liksom, jag kom nog in där, då går ni ut. Ja. Ja. Så. Ja. Mm. Vi har faktiskt fler grejer. Har vi inte en bar eller? Jo, vi har det. Vi har en där ute. Perfekt. Hej. Nej, du. nej, Lasse, kom tillbaka. Okay. Vi får dit sen. Men ja, det finns en bar, så om ni känner att ni behöver lite mer att dricka så finns det där ute som ni kan få det. Ja. Och sen när vi är klara här, då rensar vi den här lokalen snabbt som attan och så ger vi puss på 8:e våningen, för där blir det efterfest. Precis. Men nu kör vi igång och vi börjar med att göra en kort återblick på vad som har hänt 2017. Om vi tittar specifikt på idrott för personer med utvecklingsstörning och Special Olympics, så har vi haft över 30 idrottsdagar för målgruppen arrangerade i samarbete med Parasportförbundet. Vi har över 600 nya utbildade ledare. Fantastiskt. Det är värt en applåd. Tittar vi till paraidrotten så har vi långt mer. Vi har massor av internationella medaljer. VM-medaljer, EM-medaljer i flera olika sporter. Ridsport, cykel, längdskidor, pingis, simning. Och sedan har vi också en Grand Slam-titel i tennis. Sen har vi också fått under 2017 igång Podium och Impossible Camp-programmet. Det har blivit möjligt. Det är också värt en varm applåd. Som en del av MeToo-uppropet var Parasport Sverige ett av de första förbund att göra en intern utredning kring sexuella trakasserier inom idrotten. Det är vi särskilt stolta över. Nu blickar vi framåt. Vi ska ju summera idrottsåret 2017, men vi kommer också blicka mot stora evenemang, stora mästerskap som händer under 2018. Precis. Och vi har ju alldeles strax har vi ett OS som kommer upp, och om någon månad så har vi ett Paralympics. Och Lasse, jag vet ju, nu är det, så, det är ju så, jag förstår ju inte det här, men så tokigt är det ju. Att vi ska ju inte dit. Nej, vi får inte möjlighet. Nej, vi får inte möjlighet. Och då vet jag att du har satsat lite extra krut på att försöka göra en egen idrottskarriär. Så jag vet att du har provat lite idrotter under vintern. Ja, jag har testat 6 olika OS-grenar. Mm. Och det har varit bob, det har varit skeleton, skidskytt, short track. Ja, det har varit skikross.
Men jag fastnade speciellt för backhoppningen. Tänk, svensk backhoppning har varit död så länge. Ja. Där har ju jag ett frikort. Bara jag kommer någon liten meter så är ju min OS-karriär igång. Och vi har faktiskt en bild på det. Vi ska se hur det ser ut när du har förberett dig här. Ja, här sitter jag alltså på bommen i Falun och ska ge mig ut här, va? Och sen då bara stupet ner. Exakt, exakt. Ja. Det här, vi kommer återkomma till det här. Och får se. Det jag tänker så här, Lasse, om det nu mot all förmodan att inte backhoppningen skulle lyckas, så känner jag personligen att konståkning skulle jag vilja se dig i annars. Jag tror också att i en sån trikå så skulle jag komma till min rätt. Jag tror det också. Jag tror det faktiskt. Ja. Precis. Men jag tycker att vi börjar bli redo för att köra igång med första priset för ikväll. Absolut. Dags för galans första pris. Kvällens första pris är pris till årets ledare. Och priset tilldelas den ledare eller tränare som under det gångna året visat på stort och framgångsrikt ledarskap inom och utanför idrottsarenan. Priset presenteras i samarbete med Kone och de nominerade är... Årets ledare inom parasporten. Daniel Ellerman, bordtennis. Daniel fortsätter att visa att Sverige är en nation och räkna med internationellt inom parabordtennisen. Med konstant höga placeringar i internationella tävlingar under året kröns hans ledarskap av flera EM- och VM-medaljer. Det vittnar tydligt om hans förmåga att genom sin kompetens och rutin leda paralandslaget framåt i den absoluta världstoppen. Mikael Lindgren, cykel. Mikael fick cyklisterna i landslaget att prestera på topp och bärga 5 medaljer från VM. 2 guld, 2 silver och 1 brons. Det är fler VM-medaljer än svenska team någonsin lyckats vinna förut. Ett resultat av hårt, medvetet och långsiktigt rekryteringsarbete som kombinerats med elitutveckling. Marianne Kortesoja, längdskidåkning. Marianne är en idéspruta och kämpe för att utveckla längdskidåkningen för alla. Under året har hon visat ett brinnande intresse för att starta och utveckla paraskidåkningen i Älvsbyn, länet och landet. Med energi leder och inspirerar hon aktiva och skapar möjligheter för dem att utvecklas både som idrottare och människor. Vi kommer att stå här uppe och prata lite nästan hela tiden, så att varsågoda och börja äta om ni har fått era förrätter. Här för att dela ut priset vill vi välkomna upp från Kone Malin Brandt och för detta ordförande i Svenska Handikappidrottsförbundet som det då hette, Kari Marklund. Välkomna upp på scenen. Kvällens första pris alltså, årets ledare. Och Kari, vad krävs för att vara en bra ledare? Ja, man ska för det första ha förmåga att ta människor på rätt sätt och lyfta dem och se till att de fortsätter med sin idrott. Malin, vad säger du? Ledaregenskaper som är till ens fördel, vad kan det vara? Inspirerande ledare som ger andra glädje och energi. Det är oerhört viktigt. Och nu är det dags för dig, Malin, att avslöja. Säga de magiska orden. Och vinnaren är... Mikael Lindgren, cykel. Mikael fick cyklisterna i landslaget att prestera på topp och bärga 5 medaljer från VM. 2 guld, 2 silver och 1 brons. Det är fler VM-medaljer än svenska team någonsin lyckats vinna förut. Ett resultat av hårt, medvetet och långsiktigt rekryteringsarbete som kombinerats med elitutveckling. Du är inte Mikael Lindgren, ska vi börja med att säga, för dig som inte känner. Nej, vi ser inte riktigt likadan ut. Nej, vi ser inte riktigt likadan ut. Vem är du?
Mitt namn är Leif Karlsson, generalsekreterare på Svenska Cykelförbundet. Och Mikael kunde inte vara med idag. För vad gör en bra ledare när han inte är på galor, han är på träningsläger. Ja. Med nya lovande talanger. Härligt. Men du jobbar ju tillsammans med Mikael och har insikt. Vad är det som gör honom till en sån speciell ledare? Man kan sammanfatta Mikaels egenskaper i ett ord. Han är briljant. Det är en av de bästa ledarna vi har i cykelsporten och i svensk idrott överhuvudtaget, skulle jag vilja säga. Ett otroligt engagemang som han har haft i hela sitt liv. Kul. Skicka våra varma gratulationer till Mikael och du får ta emot hans priser här. Så, då ska vi ta och tacka er så mycket. Och nu ska vi blicka lite framåt som vi var inne på. Vi har ju alldeles strax ett Paralympic som kommer upp och vi skulle vilja ta lite tempen på truppen. Så Niklas Grön som är truppledare för Pyeongchang, om du kommer upp här så ska vi kolla läget lite. Välkommen upp, Niklas. Du får ta den där. Håll den nära din mun. Hur står det till? Det står bra till. Väldigt trevligt. Hur står det till med truppen? Jag säger samma där. Jag har precis pratat med samtliga förbundskaptener och idrotterna mår väldigt bra. Och en sån här dag då? Ni har ju haft, det är inte bara gala utan ni har ju haft en hel dag här. Hur mycket liksom pratar ni Paralympics? Nu har ju inte jag nästan någon av de aktiva här. Jag har några. Och det blir Paralympics, såklart. Ungefär en månad kvar till tävlingarna. Hur kommer den här månaden se ut för er i truppen? Vi är mitt inne i förberedelserna just nu. Och det ser väldigt bra ut. De presterar och de mår bra. Så att, vi går in i slutfasen. Största medaljchanserna, var finns de? Absolut på skidor. Sebastian Modin är det vi tror på och hoppas på mest då, som är största medaljkandidaten. Hur ser det ut för dig då den här månaden som är kvar? Lika mycket som förra månaden. Fullt upp. Fullt upp. Ska det bli härligt att spelen kommer snart? Ja, jag ser fram emot det jättemycket. Det blir jättehäftigt och stort engagemang från hela truppen. Niklas, jag måste fråga dig också bara. Nu såg vi ju den här bilden när Lasse satt där och förberedde sig. Vad tänker du när du ser det här? Känns det som att det är liksom, tror att det finns potential för Lasse att kunna få göra väldigt sent men ändå en satsning här inom OS? Vad snäll. Ja, potentialen finns ju. Så att det, jag håller tummen det är inte helt att det går. Kört, det är inte helt kört. Inte helt kört. Nej. Tack så jättemycket, Niklas. Stort och stort lycka till. Tack. Då tar vi vårt nästa pris som är pris för årets Special Olympics prestation. Priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en idrottsprestation värd att uppmärksammas inom Special Olympics. Priset presenteras i samarbete med ICA. Och de nominerade är årets prestation inom Special Olympics. Jonathan Öjerteg, slalom. Jonathan Öjerteg överträffade tidigare prestationer och tog sig till toppen av pallen i slalomtävlingarna under World Winter Games i Österrike. Att med en bra inställning efter en genuin satsning fixa guld i tuff internationell konkurrens stort. Lovisa Danielsson, längdskidor. Lovisa har med hjälp av Special Olympics gått från utbrott och mediciner till ett aktivt liv i harmoni. Under World Winter Games 2017 tog hon guld, var positiv lagspelare och lyfte Sverigelaget. Lovisa är ett perfekt exempel på vad Special Olympics handlar om. Oscar Gyllenbåga, längdskidor. Oscar Gyllenbågas positiva attityd i kombination med hans prestation under världscuptävlingarna i Österrike är något utöver det vanliga.
Alla åkare gjorde det bra, men Oskar var danskungen som kämpade, gjorde sitt bästa och fick en bronsmedalj mot tuffast möjliga motstånd. Och här för att dela ut priset välkomnar vi upp från ICA Martin Törnqvist och Susanne Eriksson, ordförande i Special Olympics Sverige. Varmt välkomna upp! Välkomna, kom fram lite här på scenen. Ska vi börja med dig, Susanne? Ser du fram emot kvällen? Ja, absolut. Det är ju härlig atmosfär och framförallt när vi har suttit och jobbat innan också här. Så att det är en härlig attityd. Härligt. Vi ska återkomma till dig om en liten stund. Martin, välkommen. Ja, tack så mycket. Du, i år, alltså 2017, så lanserade en ny Special Olympics-klassiker i samarbete med en svensk klassiker. Berätta kort, vad innebär det? Ja, Special Olympic-klassiken är som först, som många kanske känner till, en svensk klassiker. Det är ju liksom ursprungsidén att man ska kunna göra en svensk klassiker. Och sen så finns det ju då massa andra klassiker man kan göra. Det finns ICA-klassiken och det finns också då en Special Olympics-klassiken. Som då givetvis vill stötta dem som har utmaningar med sin fysiska egenskap att kunna faktiskt göra en klassiker dem också. Så att vi är jättestolt att kunna vara med och samarbeta med en svensk klassiker och möjliggöra för personer att kunna göra och idrotta. Och, ja. Mm, jätteroligt. Ska du säga de bevingade orden? Ja, nu är det dags. Och vinnaren är... Lovisa Danielsson, längdskidor. Lovisa har med hjälp av Special Olympics gått från utbrott och mediciner till ett aktivt liv i harmoni. Under World Winter Games 2017 tog hon guld, var positiv lagspelare och lyfte Sverigelaget. Lovisa är ett perfekt exempel på vad Special Olympics handlar om. Lovisa, vi tänkte störa lite kramkalaset här. Vad betyder idrotten för dig? Idrotten betyder otroligt mycket för mig. Först och främst så vill jag jättegärna tacka Kristina Göransson som har sett till att jag kommer med i Special Olympics. Och min jättegoda och helt otroligt Pia som jag hade som assistent på Kövra skola. Och sen mamma och pappa såklart och mina... fantastiska syskon som alltid har funnits där och stöttat mig och funnits där för mig. Alltså, stort tack till dem. Det betyder jättemycket. Hur är det här då? Stå med diplom i handen och medaljen runt halsen? Helt fantastiskt. Det värmer, alltså, det betyder jättemycket för mig. Det här hade inte jag ens räknat med när jag åkte hit. Det är jättestort. Det är jätteglad. Om vi har riktig tur så kommer ju Special Olympics om några år arrangeras i Sverige, ja. Om det går väl. Ja. Hur skulle det vara för att tävla på hemmaplan? Nej, alltså, det är ju säkert jättekul om vi skulle försöka få hem Special Olympics på hemmaplan. Det skulle vara helt fantastiskt. Stort tack och stort grattis. Vi ger Lovisa en varm applåd. Härligt. Vi behåller Susanne på kvar här. Och sen så välkomnar vi också Johan Strid upp på scen.
Välkommen Johan. Tack. Då börjar jag med dig trots att det är damerna först. Men jag börjar med dig för jag står närmast dig. Johan, så här långt då. Hur har den här dagen och kvällen varit? Hur viktig är en sån här dag för pararörelsen? Alltså, den är oerhört viktig av två skäl. Dels har vi den här fantastiska galan när vi får sätta fokus på enorma idrottsprestationer. Helt otroligt. Men vi har ju också tidigare idag haft möjligheten att ha hela vår rörelse samlad, ledningen för den, för att diskutera hur ska parasportens framtida organisation se ut. Och det har varit en väldigt bra dag. Hur viktig är de här tävlingarna vi pratar om en månad, Paralympics? Hur viktig är de tävlingarna för den svenska paraidrotten? Paralympics är oerhört viktigt. Det är där vi får strålkastarljuset riktat mot våra idrottsprestationer på ett sätt som vi inte än lyckas med i andra tävlingar. Och det gör att vi lyfter människor, vi får förebilder som har egna funktionsnedsättningar som inspirerar andra att börja idrotta. Åsa? Ja, vi har ju också, vet jag, lämnat in en ansökan om att få arrangera Special Olympics World Winter Games 2021. Jag ger den till dig, Susanne. Vad skulle det betyda för den här målgruppen om vi får de här spelen till Sverige? Jag tror att det ska betyda jättemycket, framförallt i en folkhälsosatsning där vi kan få ett aktivt liv för den här målgruppen och bli sedda. Precis. Och det är inte bara själva tävlingar och spel, utan det är mycket runt omkring också som man gör specifikt, som du var inne på, att man fokuserar kring folkhälsa. Berätta kort. Ja, absolut. Kommer tävlingen hit så har man ju också ett healthy program och ett family program runt omkring. Så det är inte bara idrottsaktiviteten, utan det är gemenskapen och glädjen. Och man träffas och träffar nya kompisar. Och att man syns. Och får den här att se att jag faktiskt kan vara aktiv även fast jag har en funktionsnedsättning. Så 2021 är planen att vi har ansökan ligger inne. Och Johan, om jag lämnar tillbaka till dig. Vad måste hända för att vi ska liksom kunna ta det här? Vad behöver vi? Oj. Alltså det första steget är ju naturligtvis att Special Olympics International ska välja oss. Vår konkurrent är en liten okänd nordamerikansk skidort kallad Lake Placid. Men jag tror att vi har goda chanser. Sen när vi har kommit så långt så behöver vi också lösa ett litet problem, och det är att vi måste hitta väldigt mycket ekonomiska resurser. Och det ser vi fram emot att få göra när vi väl får det. Bra, vi tackar er så jättemycket och hoppas ni får en fortsatt trevlig kväll. Vi ska påminna om att vi vill att ni delar det här eventet på våra sociala medier. Ja, precis. Gilla och dela så att fler har möjlighet att följa. Och även ni som sitter här och har telefoner, det är kanske någon annan som har det, så får ni också jättegärna dela evenemanget. Nu ska vi få lyssna och välkomna upp på scen Ida Wiklund. Så ja, välkommen upp helt enkelt. När alla tankar skriker hjälp och
Tack så mycket Ida och tack så mycket till Erik. Bra jobbat. Det är häftigt Åsa, vi har ju varit i den här lokalen sedan 10 i morse. Det är häftigt att bara gå runt och så ramlar man på. Var man än är så finns det liksom en vinnare, någon framgångsrik idrottsman eller kvinna. Jag tycker det är läckert. Jag var runt lite här och träffade på en Grand Slam-vinnare från Dalarna. En hästtokig tjej från Gotland som hade plockat lite medaljer under året. Och sen gick jag ner och duschade på gymmet och i duschen, ja, då stod man ju och snackade tennis med någon tennisledare. Så var man än har varit den här dagen så har liksom varit det idrottens tecken. Ja. Och det värmer ju verkligen ett idrottshjärta. Precis, och då måste jag fråga, blir det, när du hör eller när du träffar de här, hur känner du själv? Jag tänker så här, hur kändes det när du satt här på den här... på liksom, bommen där? Ja, på bommen inför backhoppningen. Hur går tankarna liksom? Ja, det var ju superläskigt. Mm. Det var ju liksom rakt ner och sen stup. Så att det var ju jätteläskigt, men jag såg det ändå som mitt livs chans. Att är det någon gång jag ska kunna representera Sverige på någon form av hög nivå, så är det ju nu, och det är backhoppning. Och jag har fått en väldigt kärlek till idrotten där faktiskt. Ja, och bara var i den miljön i Falun, i snön, i de här hoppbackarna, 120 meters backen och sådär. Det är ju grymt imponerande bara att vara i den miljön. Sen hade jag lite problem att stänga själva backhoppningsoverallen. Jag förstår. Ja, det gick bra hit, men sen så fick liksom... Sen tog det emot lite. Sen tog det emot, men det får man leva med. Det är bra. Vi ska fortsätta och dela ut nästa pris.
Där priset är årets nykomling. Och priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en anmärkningsvärd debut inom parasporten. Priset presenteras i samband med Folksam och de nominerade är... Årets nykomling inom parasporten. Sätter du knäpp på dig? Anna Bäck, paracykel. Anna var tänkt som ett framtidslöfte för landslaget. Men då chansen uppenbarade sig tog hon den fullt ut och körde hem både ett VM-silver i time trial och det historiska första svenska VM-guldet på damsidan i road race. Hon har efter säsongen ett fullständigt magiskt facit även bortom VM som vittnar om ett guld, två silver och ett brons i världscupen. Daniel Gustafsson, parabord tennis. Daniel gjorde under 2017 sina mästerskapsdebuter i lag-VM och EM inom parabordtennisen med bravur och tog totalt ett guld, ett silver och ett brons. Resultatet visar att han trots sin ringa ålder kan hantera såväl spelet som nerverna när det gäller som bäst. Olof Ryberg, friidrott. Olof gjorde VM-debut som senior i London och visade att han kommer att bli någon att räkna med. Genom en åttonde plats i höjd efter svenskt rekord på 1,71 blev han dessutom tia i längdhoppet. Olof spås en ljus framtid och kan mycket väl bli en av friidrottens nya stjärnor. Och här för att dela ut priset välkomnar vi upp Lena Lindqvist från Folksam och riksdagsledamoten Bengt Eliasson. Varmt välkomna upp. Jag tänkte vänta lite med och snacka med prisutdelarna. För Folksam har ju varit med och stöttat para i sporten i väldigt, väldigt många år. Åsa, berätta, du har ju varit aktiv. Hur var det när du var aktiv? Ja, precis. Jag var aktiv i Atlanta 96. Och jag tänker vilken fantastisk utveckling som har skett. När vi var där och seglade, då fick vi själva faxa hem resultaten till TT. Och sen så hade vi tur så kom det in på familjesidorna i DN. Så först var det förlovade, gifta, födda, döda och handikappidrott. Det har hänt lite. Tittar vi till det här Paralympics som kommer till oss nu så kommer Radiosporten att åka ner med team. Och SVT, TV-sporten, kommer sända över 100 timmar från Paralympics. Så det här med att faxa in resultaten, det var verkligen för länge sedan. Hur gick det för i det där spelen? Ja, men det blev så där näpligt en fjärde plats. En fjärde plats, det är inte fyska. Nej. En fjärde Tack. Plats, det är värt att applådera. Tack. Vi ska prata lite mer Folksam. Hur kommer det sig att ni har känt att det är parasporten man ska vara på? Vi kliver fram lite här. Ja, det är bra. Alltså, vi har varit samarbetspartner nu i, jag tror det är över 50 år. Ja, jag tror det också. Väldigt bra äktenskap. Ja. Hur ser du på den här utvecklingen om vi tar då från familjesidan? Efter dödsannonserna så var det handikappidrott och nu är det helt annat. Ja, jag tycker man verkligen ska få de som är aktiva att de verkligen får kredd för det de gör och den insatsen de gör. Det tycker jag är jätteviktigt. Vi ska prata lite med dig också Bengt. Hur ser du på parasporten? Ja, framförallt så är det glädje. Alltså jag tycker så här att det är någonting som övrig idrott har tappat bort lite grann. Den här fantastiska glädjen som jag tycker man ser i parasporten. Och framförallt när man ser all idrott handlar om egentligen att passera bortre gränser inom sig själv. Att göra något utöver och gå igenom alla väggar och allting sådär. Och när man snackar parasport så är det så ofantligt större väggar. Det är så ofantligt tjockare väggar. Det är så ofantligt mycket mer. Och jag tycker det är så underbart häftigt. Härligt. Har du en trevlig kväll så här långt? Så jättefantastiskt att få lov att här. Härligt. Nu, de magiska orden. Och vinnaren är... Daniel Gustafsson, parabord tennis. Daniel gjorde under 2017 sina mästerskapsdebuter i lag-VM och EM inom parabord tennisen med bravur och tog totalt ett guld, ett silver och ett brons.
Resultatet visar att han trots sin ringa ålder kan hantera såväl spelet som nerverna när det gäller som bäst. Grattis Daniel. Ja, tack så mycket. Kunde du ana detta när du gick hit idag? Nej, det var lite oväntat. Ja, det var det. Absolut. Hur är det att vara en bordtennis? En svensk parabordtennis har varit väldigt framgångsrik. Hur är det att slå sig in i det här gänget? Nej, det är jättekul. Vi har en jättebra landslagsgrupp. Alla har roligt tillsammans. Och sen spelar du Västers BTK med. En jättebra klubb. Bra satsning, så det är fantastiskt. Är de snälla med det där i landslaget? Ja, absolut, de är snälla. Det är fantastiskt gängare. Jag och Roger Burman på Radiosporten, vi fick åka ner och ta emot några servar från Emil och gänget. De var inte snälla mot oss, vi letar fortfarande efter bollen. Ja, nej, pingis är en svår sport, mycket skruvar där. Så är det, vi ger honom en varm applåd och så vill fotograferna ha sitt här. Stort grattis Daniel, tack så mycket. Vi har ett liveband här ikväll som vi också vill presentera. Det är, nu tappade jag ju bort namnet, jag hade ju det här alldeles nyss. Jocke Nihoff, ja. Som är kapellmästare. Vi ska välkomna tillbaka 2015s idolvinnare Martin Almgren, plats på scen. Yeah.
sunshine. After all these rainy days I'm going through, I know I have myself to blame, but I really wouldn't mind having someone by my side. Tack. Du Martin, behåll den där mikrofonen. Du vann ju Idol 2015. Kom kliv fram här lite. Och innan dess så förstår jag att du hade din träningslokal i en lastbil. Exakt. Ja. Ja. Och sen vann du Idol. Då måste jag bara fråga, behövde du faxa in den resultat också? Behövde du också faxa in? Hamnade dina resultat på familjesidan också i det? Ja, de gjorde det. Ja, bra. Då är vi två. Ja. Han är så ung så han vet inte ens vad en faxmaskin är för. Ja. Han har varit på museum. Ja. Alltså. Du Martin, jag funderar på så här, framöver så går det lite ryck. Du ska vara med i Mello, är det så? Ja, de säger det. Ja. Ja. Jo, ja. Det ska bli. Är du laddad för det? Jag håller på att ladda nu. Du gör det? Ja. Det är mycket öva. Och sen är det lite öva och sen är det lite öva igen. Okej. Okay. Har du redan telefonnumret man kan rösta så kan vi ju... Ja. Nej. Inte. Alltså det var ju praktiskt. Ja. Ja, 099 säkert någonting. Ja. Ja. Det kan ju hålla. 099 ja. Någonting. Han ska köra Mellolåten lite senare här under kvällen. Eller inte. Ja. Eller kanske eller inte. Eller inte. Vi får se hur det är. Vi kan berätta in i logen där, vi har en gemensam jättefantastisk härlig loge. Och då är det så att han har ett modernt strykjärn, en steamer, han bara steamar på något konstigt sätt. Och den där lät han stå på, så vi har kört lite bikramyoga där inne. Det blev så här 63 grader varmt om den där steamern, så vi har fått lite härlig avkoppling. Det var väldigt praktiskt, jag kom i den här sen. Ja, det var ju fantastiskt. Ja. Så om ni känner att ni har lite skrynkliga klänningar, då kan ni bara komma till Martin så kan han hjälpa att steama upp er lite. Första in till höger, kom och steama lite. Nu ska vi... Tack Martin, du återkommer. Tack till bandet. Vi ska göra så att vi kommer att ta en kort paus här från scenen. Ni kommer alldeles strax få varmrätt, ni som inte har fått det. Och vi tar en lite längre paus. För er som följer er på livesändningarna så kommer det att hända saker under tiden. Men vi är tillbaka här om en kvart, 20 minuter, kanske någonting sånt. Så vi ses om ett litet tag igen. Smaklig måltid!
Ja, då tänkte vi att vi skulle titta på lite intervjuer från tidigare under dagen då de olika stjärnorna anlände hit till Parasportgalan. Mycket nöje, vi är alldeles strax tillbaka. Daniel Gustafsson nominerad till årets nykomling. Hur ser du på den nomineringen? Nej, det är självklart kul att vara nominerad. Kul att bli uppmärksammad för något man har gjort bra. Är det. Så det. Hur ser du tillbaka på ditt bordtennisår? Nej, men 2017 var väl, det var mitt bästa år någonsin var det. Framförallt med lag-VM-guldet och sen EM-silvret och EM-bronset. Så det är klart, det var mitt bästa år. Så det är kul. Och på plats här nu på Parasportgalan, hur är känslan? Nej, men jag har inte varit här förut så det blir spännande. Se vad de erbjuder, så det blir kul. Hur ser du på dina så att säga segerförhoppningar idag? Nej, men de är väldigt goda. Sen har de andra också gjort fantastiska prestationer. Så nej, det blir spännande. Blir det. Vi önskar lycka till. Ja, tack så mycket. Bengt Eliasson, riksdagsledamot för Liberalerna. Du, hur viktigt är det att man synliggör paraidrotten genom ett sånt här evenemang? Fantastiskt viktigt. Jag har reagerat rätt kraftfullt de senaste veckorna nu när vi hör lag efter lag presenteras om vinter-OS-lagen som nu åker till Pyongyang i dagarna här. Men inte ett ljud om vem som tagits ut och får tävla i parasport. Tycker det är bedrövligt. Det här är en otroligt viktig kväll. Vad kan man då göra för att öka synligheten mer än att ha en parasportgala? Ja men detta är ju ett steg. Det finns många andra steg där vi blir duktiga och hela tiden fråga journalisterna varför presenterar ni inte de här lagen? Det här är ju framgångar och svenska guldmedaljer som kommer regna över oss. Och prestationer långt utöver det vanliga. Så att, nej men det är med en stolthet vi ska driva de här frågorna. Är det något speciellt som du ser fram emot lite extra ikväll? Ikväll? Ja, framförallt så är det pristagarna. Alltså jag är så spänd att se vem som blir bästa lag och vem som blir årets idrottare. Alltså det är lite pirrigt att gå in på den här galan, det kan jag säga. Då önskar vi en trevlig kväll. Tack så hemskt mycket. Felicia Grimmenhag nominerad till årets förebild. Hur ser du tillbaka på ditt senaste år? Ganska otroligt. Förra året vid den här tiden så hade jag inte ens en häst och nu så blev det så att jag till och med tävlade EM. Ganska fantastiskt kan man ju lugnt säga. Hur är det då att vara på plats här på Parasportgalan som nominerad dessutom? Jo men det är jättekul men jag skulle säga lite nervöst också. Men det är jättespännande och det är så kul att träffa alla och se alla prestationer som har hänt under året. Då. Men superkul. Du, vad är en bra förebild för dig? En bra förebild för mig är någon, en driven person, men som också visar att ingenting är omöjligt och visar att det är okej att vara sig själv och bara köra järnet. Och vad är det som gör dig då till en så bra förebild uppenbarligen? Jag hoppas att det är precis de sakerna som jag nämnde. Då önskar vi lycka till och en trevlig kväll. Tack så mycket, detsamma. Tack så mycket. Tack själv. Niklas Grön, truppansvarig inför Pyeongchang. Hur är det att vara på plats här under Parasportgalan nu? Ja, det är spännande och jättetrevligt. Jättetrevligt och jag ser fram emot den här kvällen. Vad den stora frågan då, Pyeongchang som väntar här någon kort. Hur är känslan inför det? Den är bra och idrotten mår bra just nu. Jag har gjort en rundcheckning här 9 januari och fått tillbaka väldigt positiva. Idrotten presterar och idrotten mår bra så att det ser bra ut. Har du redan speciella element så att säga, du ser fram emot extra under Paralympics? Jag ser till varje individ. Det ska bli jättespännande att se. Alla har gjort jobbet efter sina förutsättningar. Så att jag ser väldigt mycket fram emot att se hur långt det räcker. I stora hela, vad tror du om Sveriges möjligheter att göra bra ifrån sig i Paralympics? Jag tror att de är stora. Det ser jättebra ut. Och tittar man på jobbet som är gjort så ser det jättebra ut. Och realistiska chanser finns till bra resultat. Då önskar vi en trevlig kväll. Tack, tack. Ja, det var alltså från tidigare under kvällen nere vid röda mattan här på Scandic Continental i Stockholm. Där vi som sagt kör den andra upplagan av Parasportgalan. Än så länge under kvällen har vi hunnit med 3 stycken prisutdelningar. Det är Daniel Gustafsson som blev årets nykomling. Vi har Mikael Lindgren som blev årets ledare. Och Louisa Danielsson
som blev årets prestation inom Special Olympics. Det har dessutom blivit lite musikunderhållning från Martin Almgren, så det har varit både det ena och det andra än så länge. Och mer kommer inom kort. Tänkte att vi skulle kika på lite bilder från röda mattan tidigare idag när folket anlände. Så vi gör det helt enkelt och återkommer inom kort. Thank you.
Thank you.
hur man gör. Nu så. Så där står ni jättebra. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic. Kastar upp, står iväg och helt plötsligt så är det ramträff. Yeah. Yeah. Set match. Awesome. Ren eufori. Ja, men det är det största jag vunnit i singel någonsin, och få vinna en Grand Slam och faktiskt vara upplistad på Wimbledon Grounds säger rätt häftigt liksom. Det är bara den i stort sett, och sen för en ego boost för sig själv liksom. Man vet att man kan vinna de största tävlingarna. Man har ju ändå hållit på ett tag nu och inte tagit hem någon slam tidigare, så det betyder väldigt, det är en väldigt stor ego boost att kunna gå in och
ha det här självförtroendet med sig och vet att ja, men jag kan faktiskt vinna. Kan jag göra. Vad är det som gör att du vinner nu på senare år om vi säger så då? Ja, dels är det ju träningsmässigt. Sen så, efter breaket 2013 så har jag lyckats komma tillbaka. Jag trodde jag var tillbaka helt 2016, men det visade sig att det var 2017 som var året ändå. Där jag verkligen spelade min bästa tennis hela tiden. Och det är här jag har hittat någon form av nivå som är... Jag lyckas hålla mycket jämnare och högre nivå hela tiden. Förut har jag varit mer berg- och dalbana. Mm. Men i år har det varit mycket mindre berg- och dalbana och mycket mer på samma nivå. Även många av de här största vinsterna jag har i år så har jag spelat extremt bra i de här matcherna. Mm. Jag tror att det största är egentligen anledningen att lilla sonen kom i januari. Att den största pressen har släppt på tennisen, utan nu när man faktiskt har tränat och får komma hem så är man ju faktiskt pappa istället för att man ska äta, sova, skita tennis hela tiden, så känner man att man har någonting, en annan connection liksom, att man har någonting annat där hemma som verkligen lockar en också på ett helt annat sätt som ingenting annat har kunnat gjort förut. Även om min fru är också det bästa jag har där hemma, så har man ändå ätit, sova, skita tennis, men nu har man ju faktiskt någonting att verkligen ta hand om där hemma och verkligen se fram emot att se varje dag liksom. Det var ju en besvikelse lite i Rio 2016. Hur skönt var det liksom att känna att man... Det är helt underbart det. Det är så jäkla skönt att få komma in och liksom visa att ja, men jag kan ju vinna. Ja. Alltså jag kan vinna stora titlar i singel också. Det är inte bara dubbel hela. Så det är så skönt för dels för mig själv och sen för att få bevisa för alla att jag är och räknar med. Liksom. Ja. Det är 3 år kvar till Tokyo. Du är 30 nu, 33 då. Hur ser du på det? Det hade varit drömmen att få komma tillbaka och kunna avsluta med och göra ett riktigt bra mästerskap i Tokyo. Maiden Grand Slam men's wheelchair singles title to Stefan Olsson of Sweden. The 7th seed comes good here.
försvann. Ja, jag tycker det. Vad tycker du? Tack så jättemycket, Ida. Och välkommen tillbaka, ska vi säga. Välkommen tillbaka, Lasse. Ja, men tack. Välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka till våra tittare som följer oss via livesändningen. Det är alltså Parasportgalan 2018. Hoppas maten har smakat bra. Härligt. Vi kör igång med ett nytt pris, eller vad säger du, Lasse? Jag tycker det. Vi fortsätter nu ytterligare ett pris. Priset ska utdelas till årets lag. Priset tilldelas det lag som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Priset presenteras i samarbete med ATG och de nominerade är årets lag inom parasporten, landslaget i rullstolsrugby. Det blev medalj igen. Att som lag leverera år efter år genom generationsväxlingar är extremt svårt. Svenska rullstolsrugbylandslaget har klarat av just den bedriften i 7 raka Europamästerskap. Denna gång fortsatte den nya generationen framgångssagan genom att spela sig till EM-silver och säkra en plats i VM. Landslaget i paraishockey. Med en enorm press under tuffa förhållanden lyckades laget spela den bästa hockeyn när allt stod på spel. I det direktavgörande paralympiska kvalet hängde allt på mötet med Tyskland i den sista matchen. Det blev en rysare. Efter en heroisk insats i den sista perioden vände och vann man, vilket säkrade den sista platsen till Paralympics 2018. Emil Andersson och Linus Karlsson, Parabord Tennis. Emil och Linus tog revansch mot tuffast möjliga finalmotstånd när det gällde som mest och tog VM-guld efter finalsegern mot Ukraina, de paralympiska mästarna. Att slå tillbaka mot motståndet ett halvår efter den nesliga förlusten i Rio-finalen visar att Emil och Linus fortsätter att leverera på topp när det gäller som mest, oavsett vem som gör motstånd. Här för att dela ut priset välkomnar vi upp från ATG Sten Andersson och riksdagsledamot Saila Quicklund. Saila, om vi börjar med dig. Lag, årets lag. Vad krävs för att få till ett bra lag? Oj. Samhörighet, teamkänsla och god atmosfär, god stämning. Så att man också stöttar varandra betyder ju oerhört mycket. Att det finns en bra ledare också som ser till att det här fungerar. Sten, vad säger du? Nej, jag håller med om det. Det är ju en konst att både få till individens maximala prestation samtidigt som att man ska inordna det i ett lag. Det var någon förbundskapten i fotboll, jag kommer faktiskt inte ihåg vilken, de fick frågan att men du, nu med Zlatan och så, behandlar du alla lika? Och svarade han nej, jag behandlar alla olika, för de är olika. Jag tror det är ganska bra svar. Varsågod Sten, du ska säga de magiska orden. Och vinnaren är Emil Andersson och Linus Karlsson, Parabord Tennis. Emil och Linus tog revansch mot tuffast möjliga finalmotstånd när det gällde som mest och tog VM-guld efter finalsegern mot Ukraina, de paralympiska mästarna. Att slå tillbaka mot motståndet ett halvår efter den nesliga förlusten i Rio-finalen visar att Emil och Linus fortsätter att leverera på topp när det gäller som mest, oavsett vem som gör motstånd. Välkomna Emil och Linus!
Stort grattis Emil och Linus. Nu är vi ju jättenyfikna. Hur gick tankarna inför den här finalen? Lag som ni hade förlorat mot ett halvår innan. Hur går tankarna då? Ja, men man försöker väl bara liksom åtgärda att man har förlorat en gång och försöka vinna. Vi visste ju såklart att det är ju kanske världens bästa lag innan vi mötte dem då. Men, nej, men det är, de är ju otroligt bra. Och vi visste att det skulle vara en så otroligt svår match, men vi analyserar sönder dem helt enkelt. Så jag säger väl att det är nyckeln till att vi vann. Mm. Hur jobbar ni tillsammans på er lagtillhörighet och ert samarbete? Har ni någon hemlis? Ja, vi samarbetar mycket i klubben såklart. Vi tränar mycket tillsammans. Och sen, den största anledningen är att vi är så fina vänner utanför pingisen. Det bidrar oerhört mycket. Jättestort grattis och tack så hemskt mycket. Ni ska plåta så här, grabbar. Jag håller i de här, det har blivit min uppgift ikväll. Och så upp med diplomen. Så där, ja. Tack för det. Nu har vi ett specialpris som vi vill dela ut i samarbete med Gärdingfonden. I samarbete med Svenska Parasportförbundet så delar Gärdingfonden ut ett årligt pris på 60 000 kronor. Priset går till en förening som haft stor betydelse för utvecklandet av den breda idrottsrörelsen för barn och ungdomar med särskilda behov. Det här är alltså Gärdingfonden. Och här för att dela ut priset så välkomnar vi upp på scen från Gärdingfonden Birgit Rösblad och Sven Claesson. Välkomna.
Välkomna. Tack. Hur har kvällen varit så här långt? Ja, vi har uppskattat det jättemycket. Träffat mycket intressanta människor, en härlig stämning. Ja, det var härligt. Ja, kul. Ja. Det är härligt. Ja, det är jättekul att vara här. Ja. När man tittar på de här bilderna så verkar ju Gäringfolden väldigt brett på många olika områden och ni är väldigt engagerade. Berätta hur... Gäringfonden är ju priset, och det här priset det handlar ju om Sven Gäring själv. Jag tror de flesta känner till Radiosportens Gäringpris, och det är ju till ära av Sven Gäring. Men Gäringfonden är ju Sven Gäring själv, och det här priset som vi har äran att dela ut, det handlar om hans egna pengar som han fick när han var 60 år, 55 år gammal. Förlåt, han var 1955, han var 60 år, och då fick han ganska lite pengar. Men det har han omsatt, och det har lett till allt det vi gör nu och ger pengar till forskning, till aktivitetsbidrag och på olika sätt stöttar paraidrotten. Ska vi avslöja? Ja, det är värt en applåd. Ska vi avslöja vinnaren? Det tycker jag absolut vi ska göra, för det här är ett finare pris egentligen än Radiosportens pris. För det här är Sven Gärings pris till bredden, till de som verkligen håller på och till alla har börjat någon gång i sin idrott. Och ett pris som går till barn och ungdomar och en förening. Ska vi se på vinnaren? Härligt. Priset går alltså till Nacka Handikappidrott, och här för att ta emot priset Ella Nikander och Johan Lundin. Välkomna på scen. Ella, du ser så glad ut. Va? Vad roligt. Stort grattis. Jag ville sjunga lite min mamma. Ska du sjunga lite? Vet du vad? Vi ska fråga lite. Vad heter du? Hej. Hej, Björn Erkos heter jag. Björn. Stort grattis. Tack så mycket. Ska vi ta en klassisk sportfråga, tycker jag. Hur känns det? Jag tycker att det känns jättebra. Vi är jättestolta i Nacka HI för att vi har fått det här fina priset. Ja. Det är ju trots allt... Ska du ta den, Ella? Ja. Du kan ta den. Ja, ja. Jo, det är ett väldigt fint pris, och vi är väldigt stolta att vi får ta emot det här priset. Ja. Vad säger du, Johan? Jag vill framförallt tacka Robert Öberg, tränare för Nacka HI Rullsås Basket. För utan honom så skulle nog inte det här vara möjligt. Härligt. Vi kan väl ge en varm applåd. Ja. Vad betyder det här att få den här summan med pengar? Vad betyder det för er förening? Det är så otroligt stort för oss, för vi har behövt pengar till olika turneringar, så detta är jättebra. Ella, varsågod, vill du sjunga? Ja. Kör hårt. Tack så jättemycket. Som det här. Ska de spela också? Ska de spela? Vad ska du sjunga då? Jag vill sjunga min mamma har förlorat imorgon. Ska du sjunga Jag må leva kanske? Ska vi sjunga Jag må leva? Okej. Ja, vi kör. Vi kör det. Då står vi upp allihop. Mm. Ja, alla hela kan. Gänget, vi står alla upp. Som kan. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva,
Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Mamma Tola! Ett fyrfaldigt lever för mamma. Hon lever, hip hip. Hurra! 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 Underbart, Ella. Fantastiskt. Tack så mycket. Stort lycka till. Ella, kan du hålla upp ditt diplom här för fotografen också? Om du tar det så där. Får ni ihop er där, och ni är också med här från Gärringfonden, så fixar vi lite photo opportunity. Och ni som har mobiler, ni bara komma fram och plåta här. Ja. Så passa på. Och så ett extra stort grattis till Ellas mamma också, som fyller år imorgon. Det var ingen dålig fest. Härligt. Vilken härlig idrottsglädje. Det, det här hjärta. Är vad idrott handlar om. Fantastiskt. Stekan, är du nöjd? Tummen upp. Härligt. Du sitter kvar ett tag, va? Ja, bra. Ja. Jobbigt om du skulle blada iväg mitt i här. Vi ska fortsätta med nästa pris, som är årets förebild. Priset tilldelas den person som under det gångna året varit en förebild både inom och utanför idrottsarenan. Priset presenteras i samarbete med Scandic, och de nominerade är årets förebild inom parasporten. Felicia Grimmenhag, paradressyr. Felicia har en unik förmåga att gjuta mod i de människor hon möter och inspirera fler att våga drömma stort. Hennes målmedvetenhet och förmåga att engagera människor har banat väg för framgångarna. Louise Etzner Jakobsson, paradressyr. Att hitta nya mål i livet och på tävlingsbanan är en självklarhet för Louise. Hon fortsätter inte bara att säkra mästerskapsmedaljer från Sarden på Särnad med två EM-medaljer, utan har också uppfyllt en dröm. I år har hon återigen ställt upp i en Grand Prix-tävling för ryttare utan funktionsnedsättning. Matilda Persson, trav. Matilda är den första rullstolsburna svenskan med körlicens för travhästar. Året om tränar och tävlar hon på landets travbanor integrerat. Hennes glöd och inställning gör henne till en fantastisk förebild för parasporten. Och här för att dela ut priset, där välkomnar vi dem som har välkomnat oss hem till sig den här kvällen. Från Scandic, Peter Jangbratt och Magnus Berglund. Och Dick. Ja, vi ska välkomna Dixie också, såklart. Det är häftigt med Dixie som trivs var Dixie än är. Hon låg och knoppa här på sidan trots att det brakar loss. Och brakar så loss, och vi nästan gick över henne varje gång vi skulle in och ut. Så det. Välkomna upp på scen. Och tack för att vi fick vara hemma hos er, ska man vi börja med att säga. Välkomna hit. Tack. Du, hur är läget liksom, en sån här, få ha en sån här kalas hemma hos er? Ja, det känns som att det är världsklass. Jag tycker gänget som vi hade på scenen precis innan när jag och Magnus här säger väl egentligen allt. Mm. Vilken glädje. Mm. Mm. Ja, det var fantastiskt faktiskt. Du, det här då, årets förebild. Vad krävs för att vara en god förebild? Ja, god förebild handlar väl egentligen om att hela tiden sätta lite perspektiv på saker och ting. Ta en fundering på vilka signaler man sänder. Jag har lyssnat på Gunde Svan några gånger, och varje gång jag går därifrån så tänker jag så här. Han plockar hela tiden fram någonting lite extra. Helt knäppa tankar skulle många andra tänka, men
Han får någonting och verkligen sticka ut. Det är en förebild för mig. Det är dags att avslöja vinnaren. Ja, vinnaren är Louise Etzner Jakobsson, paradressyr. Att hitta nya mål i livet och på tävlingsbanan är en självklarhet för Louise. Hon fortsätter inte bara att säkra mästerskapsmedaljer från Sälen på Särnad med två EM-medaljer, utan har också uppfyllt en dröm. I år har hon återigen ställt upp i en Grand Prix-tävling för ryttare utan funktionsnedsättning. Upp, Louise! Louise, jag hade förmånen att tillsammans med två kollegor, Jonas Enarsson och Roger Burman, att göra en podcast. Det blev Sveriges Radios sämsta podcasts alla chefer, men vi som gjorde den var nöjda och den fick sin plats. Parapodden hette den. Och då var första gången jag fick liksom lyssna till dig och din historia, och det fängslade mig. Så jag tycker här för mig det här är väldigt speciellt att du står här. Så ett stort, stort grattis även från min sida. Louise, hur är det här att vara årets förebild? Ja, det är en otrolig ära. Det är, alltså för mig är det nog det största man kan få. Är det så? Ska vi samla oss lite? Ja. Går det bra, Louise? Ska vi stanna där eller vill du säga något mer? Eller? Jag ska bara samla mig lite. Ja, gör det. Men jag blir så otroligt glad och är så stolt. För att, om jag säger de första åren efter min olycka så fick jag hjälp. Jag fick hjälp av allt och alla, för jag klarade strängt taget ingenting själv. Och det tyckte jag väl egentligen var det jobbigaste. Att när man har varit en väldigt stark individ i drygt 50 år och klarat sig själv och kunnat hjälpa alla andra, så blev man plötsligt någon som blev en belastning. Och idag så känns det helt fantastiskt att kunna ge tillbaka. Att kunna visa andra vilken hjälp det är att aldrig ge upp. Att alltid se möjligheterna trots att det verkar vara ganska svart runt omkring en. Så finns ljuset. Och jag vill också säga det att den här parasporten har gett mig enormt mycket. För jag tycker att den är full av så fantastiska människor med sån otrolig ödmjukhet som jag inte kanske riktigt har sett i sporten tidigare i mitt liv. Inte till den här utsträckningen. Och det betyder jättemycket. Så tack! Jag är så glad och stolt. Årets förebild, Louise Etzner Jakobsson. Stort grattis. Får ni stå ihop här så blir det fotografering. Du får pengar också. Grattis, Louise. Jajamän, det var Rio-gesten Louise plockade fram där efter hon hade bärgat medalj i Paralympics i Rio. Det häftiga med Louise, det är mitt uppe i prisceremonin. Så, oj, jag får ju pengar också. Så att, hon verkar inte ha koll på det där. Så det här är en chans att sno 10 000. För hon har ändå ingen koll på prischecken. Nej, precis. Precis. Ja. Kanske blir lite morötter till hästen också. Vad säger du, Louise? Morötter till hästen? Det blir lite morötter till hästen också. Ja, det blir morötter. Härligt. Äpplen. Ja, äpplen. Ja, äpplen. Okay. Det hör jag, kan ju inga mästare.
Vi ska göra så att vi ska ta en ganska kort paus. Det kanske är så att man har ätit och druckit lite, behöver röra lite på benen och ta en liten besöka någonting. Så vi kommer alldeles strax tillbaka härifrån Parasportgalan 2018. Ja, då har det trillat in ytterligare några vinnare här på Parasportgalan. De blir allt fler och nu tänkte vi att vi skulle titta på två stycken intervjuer med just vinnare från dagens Parasportgala. Så nu gör vi det. Daniel Gustafsson, bordtennis, vinner alltså pris som årets nykomling på Parasportgalan 2018. Hur känns detta? Nej, det känns jättebra att göra det. Det är såklart, det här var oväntat det var det. Jag trodde inte jag skulle vinna det här. Varför inte då? Nej, men det... Jag trodde väl kanske Anna Bäck var den som skulle vinna. Hon har gjort väldigt bra VM, så det trodde jag ju. Men självklart, det känns jättekul. Mm. Om du ser tillbaka på ditt 2017 då, hur var det? 2017 var ett fantastiskt år, var det. Det var väldigt mycket träning var det och mycket förberedelser. Mycket analyser, men det blev lyckat till slut med både en stor VM-framgång och EM. Så det var fantastiskt år. Hur kommer det sig att du utvecklades så pass mycket under 2017, har du sagt? Mycket, när jag kom in i parapingisen så började jag träna mycket i Motala. Det är klart det var en annan, det är ju en elitgrupp där det är väldigt bra spelare, så det gör mycket. Mm. Och Daniel Ellerman hjälper mig fantastiskt mycket med all träning, så det är en bidragande faktor. Du har inte varit inne i parabordtennisen som länge, säger du här. Vad har du sagt är den stora skillnaden? När jag kom in då 2000 i slutet mot 2015 kom jag in. Så det har gjort mycket, alltså man åker mer till Motala nu och sådär. För innan hade jag ju mest hemma omkring och tränade, och det är klart. Det är också jättebra, men det blir större bredd och bättre spelare när man kör Motala. När du fick höra ditt namn ropas upp här nere under galan, vad tänkte du? Nej, det var jättekul. Jag har aldrig varit med på sånt där förr, så det var också lite svårt att veta. Men det är jättekul var det. Hade du förberett någonting på sentalet och sådär? Nej, det hade jag inte. Jag
körde lite som det kom, tänkte jag. Improvisera lite. Hur ser du fram emot resten av kvällen här nu då? Nej, men jag tror kvällen kommer bli väldigt rolig. Och hoppas att jag känner mycket folk. Det är många man inte har känt innan och sett. Så nej, det blir kul. Grattis än en gång och ha en trevlig kväll. Tack så mycket. Ja, men då har vi Lovisa Danielsson som har vunnit pris för årets prestation inom Special Olympics här uppe. Grattis. Tack så jättemycket. Vad tänkte du när du hörde ditt namn ropas upp här nere under middagen? Jag blev som klass som sagt var jätteglad och överraskad och tänkte, åh shit. jag trodde inte att det var sant, men jag förstår ju att de har tyckt att det var jättekul att jag tog en OS-guldmedalj. Det var riktigt stort och det värmde väldigt gott i mitt hjärta när jag fick höra att de hade utsett mig som årets prestation. Ja, men precis. Ja, du tog en medalj under Special Olympics World Winter Games i Österrike. Och det är ju längdskidor. Varför längdskidor? Dels tycker jag att det är jätteroligt att åka och dels så känner jag att jag mår så bra när jag åker längdskidor och jag tycker om att träffa nya människor och få nya kompisar, man får lära känna andra och åka runt på läger och vara med på olika, bo på hotell och alltså helt jättemycket överhuvudtaget är det. Vad skulle du säga att längdskidåkningen har betytt för dig och betyder för dig? Ja, det betyder väldigt mycket att få träffa nya människor överhuvudtaget. Det gör det verkligen. Och, för det första så är jag så glad över att mina föräldrar, eller mamma och pappa och mina syskon och Kristina Göransson och min goa och underbara Pia som jag hade som assistent på Kövla skola. Så var hon som lärde mig åka längdskidor från allra första början egentligen. Mm. Vad är den stora skillnaden hade du sagt på nu när du träna längdskidor och innan när du inte gjorde det? Jag tror att jag har fått bättre kondition. Jag har lärt mig mer teknik och jag känner själv, eller skillnaden är att jag har blivit riktigt duktig att åka och det är helt annan, alltså tekniskt och ja, jag ser glad ut helt enkelt under tiden jag åker och strålar verkligen att det här, yes, det här är livet. Det här, jag verkligen hittar min grej. Jag känner verkligen att det är så. Hur viktigt var det för dig att vinna det här priset? Vi hade ju några andra duktiga Special Olympics-deltagare där nere. Alltså det här är ju ett stort minne för livet. Verkligen. Det betyder riktigt mycket för mig. Jag kommer känna mig oerhört stolt över mig själv och för alla runt omkring mig som har hjälpt mig och så att jag står här idag och kommer så här långt, om jag säger så. Det betyder jättemycket för mig. Lovisa, tack så jättemycket och grattis än en gång. Ja, tack så jättemycket. Ja, och som vi tidigare under kvällen var inne på så var det ju även röda mattan mingel tidigare här idag när alla anlände till Scandic där vi befinner oss. Så vi tänkte att vi skulle titta på två ytterligare intervjuer därifrån nu. Nominerad både årets kvinnliga idrottare och förebild. Hur blev det så väl?
Ja du, jag har väl presterat någonting bra, hoppas jag verkligen. Hur ser du tillbaka på 2017? Ja, ett fantastiskt år. Verkligen ett fantastiskt år. Det är ibland svårt att ta in det. Jag har tagit både SM-guld och 3 NM-guld, EM-brons, EM-silver. Och sen när jag debuterade Grand Prix med hästen också. Så det känns helt fantastiskt. Hur ska man lyckas överträffa det här 2018? Ta guld på VM, hoppas jag. Och Parasportgalan, förväntningen inför ikväll? Att ha det så trevligt som möjligt med alla fantastiska människor som är här. Hur viktigt är det att vinna? Det är inte det viktigaste. Det viktigaste är vad jag lyckas prestera själv, vad jag klarar av att övervinna över mig själv. Så själva vinsterna är inte det viktigaste, men att vara nominerad till årets förebild, det är jag enormt hedrad över. Vad är en bra förebild enligt dig? En positiv individ som vill och kan förmedla det man vill och kan hjälpa och ställa upp och finnas när det behövs. Då önskar vi lycka till och en trevlig kväll. Tack. Jonathan Öjerteg på plats här på Parasportgalan. Hur känns det? Bra. Hur ser du tillbaka på ditt 2017? Ja, jag saknar alla minnen från Österrike. Vad kan du säga om tiden i Österrike? Hur var det där? Det var jättefint att vinna alla priserna. De två, eller det priset jag vann. Högst upp i pallen. Kan det rent av vara en av de stora höjdpunkterna i karriären så här långt? Ja. Vad har du för förväntningar på kvällen? Jag hoppas att jag tar priset. Då önskar vi stort lycka till. Tack. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.
fiskar kan simma fast havet är djupt. Alla vill vinna, det tar aldrig slut. Ta emot mig. Och humlor kan flyga med vingar så små. Berätta det för dem och vad händer då? Ta emot mig. Jag går emot strömmen som fiskarna gör. Men ett skrik under ytan är det ingen som hör. Men om du skulle se mig sjunka, om du skulle se mig drunkna, så gör det ingenting, för jag kan andas under vatten. Och solen har fläckar men lyser ändå. Den kämpar mot mörkret, säger att det ska gå. Jag går emot strömmen som fiskarna gör. Men ett skrik under ytan är det ingen som hör. Men om du skulle se mig sjunka, om du skulle se mig drunkna, så gör det ingenting, för jag kan andas under vatten. Till. Och 22 låtar. Hoppas jag. Nu missar vi igen. Hallå. Tack snälla. Vad kul att få vara här. Tillsammans med min fantastiska sambo Erik Salén. Vi har ju spelat mina låtar här ikväll och vi kommer fortsätta att spela en till låt här nu som heter Mellan dröm och verklighet. Ja. Som att tveka men göra ändå.
Som att tvivla och famla omkring, man ser ingenting. Som att känna allting på en gång och samtidigt sjunga sin favoritsång. Som att vara säker på till vilket håll, sen förlora kontroll. Som en kamp mellan dröm och verklighet. Jag ser i dina ögon att du vill men inte vet. Man vill vara säker som solen går upp och ner igen. Som men ändå var sann. Man gör allt vad man kan. Som att bada med kläderna på, man lurar sig själv att det är lättare då. Man vill skrika men ändå var tyst. Som en kamp mellan dröm och verklighet. Och jag ser i dina att du vill men inte vet. Man vill vara säker som solen går upp och ner igen. Som en evig kamp mellan dröm och verklighet. Det är som att vinna men samtidigt förlora sig. Tack så mycket. Tack Ida. Du kan prata det här, ja. Tack. Hur har det varit här ikväll? Jo, men jättekul tycker jag. Verkligen. Det här är ju inte varje dag man går på en parasportgala. Du till och med så att du kan tänka dig komma tillbaks. Absolut, om jag får. Ja, härligt. Du, ja, vi ger Ida en varm applåd till här. Har du koll på sådär om man vill höra mer? Vad kan man se dig nästa gång? Har du, har du kalendern i skallen? Ja eller nej, jag håller fortfarande på och bokar. Okej. Okay. Sommaren. Jag gör ju allt det här själv så att det är ganska tidskrävande. Ja, ja. Men jag försöker hitta någon som vill jobba åt mig. Men, ja. Lasse, vad säger du? Är ledig eller? Ja, jag fixar det. Det är inga problem. Ja. Nej, men det kommer lite festivaler runt om i Sverige förmodligen. I härligt. Härligt. Stort tack för att du var med oss här ikväll. Tack själva. Ha en jättebra kväll. Ida Wiklund. Tack.
Tar du den där, Lasse? Ja, ja. Vi har fått lite frågor på vad det är för typ av medalj som våra pristagare som tar emot. Och vi ska visa upp. Vi ska se om vi också kan få syn på den här i livesändning. Det är alltså ett smycke i plexiglas som består av en triangel och sen i gult. Och det står 2018 och sen är det ett blått P som står för parasport. Att det är en triangel är därför att parasport står på tre ben. Det är Parasport Sverige, Sveriges Paralympiska kommitté och Special Olympics. Det är också här som vi går från rektangel till triangel. Det är våra elitidrottare som vi premierar. Det var lite om priset och förutom det priset får de ju ett diplom och så får de en speciell gåva från Scandic. Och det är en hotellnatt. Så att de blir ganska så väl prisade, våra vinnare. Precis. Ni minns hur det såg ut i början på kvällen. Lasse som gjorde sin idrottskarriär genom backhoppning. Ska vi ta upp den bilden igen? Det är respektingivande. Det är här vi sitter och är beredda. Man sitter på bommen, ska ge sig iväg i porslinsspåret har jag lärt mig. Det gäller att hålla ordning på skidorna. Och precis på kanten då så ska man ju sträcka ut och flyga. Vilken känsla. Ska vi se hur det gick? Vi har faktiskt en film på hur det här blev. Varsågoda. Det ser inte så högt ut plötsligt, Lasse. Det är samma backe. Ja, det är samma backe. Här kommer jag nu. Titta noga. Och, oj, där! Oj. Alltså, fantastiskt. Jag flög. Ja, en halv meter. Ja, jag flög ungefär en halv meter. Livrädd innan, väldigt lättad efter. Mitt första hopp, då rasar jag faktiskt. Så det här är andra hoppet och jag står på benen. Och jag vill så gärna komma till OS så att jag är beredd på vilken stil ni vill. Ja. Folk hoppar V-stilen. Jag kan hoppa W, eller Ö, eller alltså, U, ja, eller vad som helst. Bara jag får åka med. Ja. Och då är det som av en händelse. Så har vi representanter för Sveriges olympiska kommitté här ikväll. Ja. Vi vill välkomna upp Per Palmström och Katarina Henriksson. Vi förstår ju att ni inte kan ta ett sånt här beslut själva ikväll, men hur ser chanserna ut tycker ni för Lasse? Chanserna för? Lasse får komma med. Vi har ju ingen i backhoppning. Alltså, jag tycker han börjar på helt rätt ställe. Man måste börja i skolbackarna. Ja. Och det kändes som det var en skolbacke tyckte jag. Ja. Åtta meters backe. Det är klart att så lite senare i baren så tror jag att Katarina och jag kan ta vilka beslut som helst. Ja, det är så. Kanske inte nu till Korea, men Tycker det är lite för tidigt. 2026 tycker jag det är 2026, ja. Du kan väl hålla i den där, Per. Ja, så gör vi. Ja. Berätta, Stockholm 2026. De tankarna har ju nått oss att vi har förstått att Sverige är intresserad av att arrangera ett OS och ett Paralympics 2026. Och förutsättningarna har förändrats lite och plötsligt är det möjligt. Eller kan vara möjligt, ska jag säga. Det är absolut möjligt. Med Agenda 2020 som jag tror att hoppas att många av er, inklusive dig Åsa, vet mycket om att det finns en helt annan ekonomisk bärighet. En hållbarhetsvinkel som är jätteviktig. Och de politiker som är i rummet hoppas jag också vet att vi ska inte göra ett Sochi i Stockholm, utan vi vill faktiskt ha det här i Åre kanske, Falun och flera kommuner i Stockholms län och göra det hållbart, att det ska vara bra för Stockholm och bra för Sverige. Sen läste jag faktiskt tidningen när jag kom hem från Moskva förra veckan, när vi hade ett EM i konståkning som jag också håller på med då, som jag ska vara med nu i OS i Pyeongchang och 2026 också. Att i mitt i stod det att vi har problem i Stockholm med skidspår. Och det enda jag vet med skidspår här i stan det är att man åker på golfbanorna. Så att bygga en skidanläggning söder om Stockholm eller kanske norr om Stockholm, det är ju bara positivt. Mm. Det kan ju bara bli bättre, för
nu kommer inte jag riktigt ihåg Per, det kanske du vet bättre, men 40-60% av alla som är i Vasaloppet bor i Stockholm. Så vi behöver skidspår. Absolut, och jag skulle vilja lägga till en sak till som skiljer den här kampanjen, tycker jag, från de vi har haft tidigare. Nu har inte jag varit med sedan jättelångt tillbaka, men i alla fall från 2009. Och det är det samarbetet som vi nu har. Tillsammans med det är vi, Sveriges olympiska kommitté, och det är Riksidrottsförbundet, och det är inte minst Sveriges paralympiska kommitté. Det här har för mig förändrat bilden totalt. Jag förstår inte egentligen varför vi inte har pratat med varandra på det här sättet tidigare. Känns fantastiskt roligt, och det har öppnat andra dörrar. Så vi kommer nu ha Paralympics med oss till OS för att se och lära. För det här kommer vi bara klara av om vi jobbar helt tillsammans. Så idrottsrörelsen står helt enig, och det är extra kul att få vara här idag då på Paralympicsgalan. Och jag måste hålla med vissa av dem som har varit här tidigare uppe på scen som har sagt att det finns en dimension till här som jag inte riktigt har känt på den vanliga idrottsgalan. Och det är den här glädjen. Jag skriver under på den. Den får man absolut inte glömma bort. Det här är för att det ska vara kul. Det är klart det är allvar när man är där och man tar de här elitidrottarnas insatser på absolut största allvar. Men vi måste ju ha roligt och kul tillsammans. Och samarbeta, det vill jag understryka flera gånger. Hitta ett projekt som alla känner att man kan skriva under på som funkar. Så jag hoppas verkligen att vi ska kunna få det här till stånd och göra det möjligt för alla paralympiker och handikappidrottare i Sverige att få tillgång till idrott. Vi måste alla röra oss mer, och det gäller vad jag har förstått, inte minst. Det har jag förstått på de tillfällen vi har haft inom handikappidrotten. Vi måste upp och röra oss ut. Precis. Och det är ju så nu att jag och Lasse kan ju inte vara med, tyvärr. Vi har inte riktigt så här. Vi har inte möjlighet att åka till Pyeongchang. Men vi har löst det här. Jag tänker så här. Vi hörde ju Niklas här tidigare ikväll. Och han sa att vårt stora liksom medaljhopp är ju Sebastian Modin. Och då har vi tagit fram en nummerlapp här med Lasses bild. Så vi tänker att om vi kan byta Sebastian Modins nummerlapp mot Lasse, så kan han ha den på brösten istället. Så när Sebastian Modin tar guld, då är det Sebastian och Lasse som liksom tar guld. Så har vi på så sätt så har vi liksom det. Och då tänker jag att jag skickar med en bild på mig också. Och jag vill inte vara någon annanstans än i OS och Paralympics byn. Så ni kan väl hänga upp mig där, så kan jag ändå få vara med på plats liksom. Så jag gillar inte att vara ute så mycket. Jag vill sitta inne mest. Så. Men tack så jättemycket för att, tack så mycket för att ni kom. Och vi ska gå vidare med nästa prisutdelning. Tack så mycket för att vara här. Tack så jättemycket. Tack. Då har vi kommit fram till Radiosportens pris, årets stjärnskott. Och välkommen upp på scen, säger vi till Mr. Radiosporten, Roger Burman. Bara massor utan smart. Det tar en stund. Välkommen Roger, vi ska säga det. Bara jag ser dig, tänker jag, sportresultat. Och vi ska säga i EM-finalen i handboll som pågår just nu, så är det halvtid. Sverige leder mot Spanien. Sverige leder med 14-12. Wow. Och du snackar backhoppning. Jag är från Örnsköldsvik. Där hoppar man backe. Där hoppar man backe, ja. Vad tyckte de om mitt hopp? Fantastiskt. Men nu fokus på årets stjärnskott. Just det, Radiosportens pris till årets stjärnskott tilldelas den idrottare eller lag som under året tagit ett stort steg i sitt idrottande och visat en positiv attityd och vilja att förbättra sig. Och motiveringen? Den är så här då. För en sensationell utveckling under 2017. Att som mästerskapsdebutant vinna 3 medaljer på VM och EM, individuellt EM-silver, guld i lag-VM utan en enda förlust, setförlust, och så brons i lag-VM. Vi snackar förstås om bordtennis och Daniel Gustafsson! Tre medaljer på VM och EM som mästerskapsdebutant. Individuellt EM-silver, guld i lag-VM utan en enda förlust
och brons i lag-VM. Radiosportens pris, årets stjärnskott 2017, tilldelas Daniel Gustafsson. Jag kan sno den där. Daniel, det har blivit en vana för dig att komma upp här. Ja, men det är, nej, det är fantastiskt kul, en ära att få det priset. Det här priset har du vetat om ett tag. Det avslöjades i en radiosportsändning. Ja, det här har jag vetat i någon vecka eller två har gjort. Hur har det varit? Nej, men det, jag var ju tvungen att hålla det hemligt en vecka. Så det var såklart lite svårt, men, nej, det är fantastiskt kul att ha fått det. 10 000 kronor också. Vad betyder det? Kommer det gå till träning eller är det baren ikväll på åttonde våningen? Nej, vi får väl se vad det blir av det. Det är inte bestämt än. Härligt. Vi ger dem en varm applåd. Årets stjärnskott. Ska jag säga det, när en svensk vinner medalj i Paralympics, då har det blivit så, det är en tradition sen Sochi, att då rappar jag och Roger till pristagarens, jag vet inte, stora glädje vet jag inte, men vi har ganska kul. Okej, håll igen nu. Så vi tänkte köra en rap för er om året 2017. Vi har försökt summera det. Och vi också kör en liten blick mot 2018, alltså Paralympics. Den här rappen kommer att hålla på en 45-50 minuter. Ja, så vi får se hur det går. Så lyssna noga då. Är du med, Roggan? Jag är med, med. En, två, tre, fyra. Hej, vi är från Radiosporten. Vi är den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej. Para, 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 yo. I denna lokal finns ett gäng som aldrig någonsin vill ha däng. De som vill vinna varje tävling, som tuggar taggtråd och käkar grävling, för att bli bäst på alla sätt, som tränar våldsamt och sover rätt. Här har vi Gustafssons Daniel. Vid pingisbordet är han inte snäll. Serva som Gio och smasha som Tickan. Och 10 000 bagis ner i fickan. Han drog vår största vinstlott. Radiosportens pris, årets stjärnskott. En annan vi alltid har under luppen är mannen som bärgade världskuppen. Han är stark, han är bäst, han är hård, han är fin. Och namnet är Sebastian Modin. VM-guld och silvermedaljer, alltid noga med detaljer. Linus och Emil tog skön revansch. I Ukraina fick de sin chans. Killarna är ett underbart par, bästa som vi på jorden har. Forehand, backhand, vilket lag, vinner allt, slag efter slag. Woo! Hej! Stefan Olsson vinner Wimbledon. Gör om det någon som kan, gör det någon. Hela året bara framgång och glam för killen som vinner Grand Slam. Bara glädje och ingen sorg. Han är bättre än gamla Björn Borg. Hej, vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej. Para, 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 yo. Micke Lindberg, han är en nyckel för tjejer och killar på tävlingscykel. Henrik, Rickard och så Anna cyklar som raketer, vill aldrig stanna. Massor med medaljer och dubbla guld. Vi lyfter på hatten för deras skull. Oh! Woo! En, två, tre, fyra. Nej, det var fel. Pernilla Lindberg kan simma hon, trots att hon på brillorna får imma hon. Tur att hon inte börjar med brottning, denna fantastiska simbrottning. Fem medaljer hon till Sverige bärga, när hon i VM-bassängen härja. Får vi andas? Är du med? Snart är det dags för Sydkorea. Alla vill vinna, ingen vill bli trea. Vi önskar er alla lycka till. Vi vet att ni är bäst och att ni vill. Kämpa och svettas för lycka och tårar. Ni är bäst, era idrottsdårar. Och vi är med, vi aldrig klagar, även om vi har lite rundare magar. Woo! Hej!
Hej, vi är från Radiosporten. Vi är utav den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Parra, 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 hej! Parra, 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 yo! Woo! Roger Burman! Roger Burman kommer självklart ingå i Radiosportens team på plats, både när det gäller OS och Paralympics. Nu ska jag byta lappar och andas lite. Ja, så det får du göra. Men Lasse, jag måste berätta, du är ju på lokalradion i Stockholm. Ja, stämmer. För nu har vi ju besökare från hela landet och Norge, ja, och Danmark, Norge och Danmark, alla kanske inte vet om det. Och Sverige leder i handboll och de är från Norge och Danmark. Ja, ja, och Sverige leder i handboll och EM-final och de är från Skulle Norge. Skulle inte du ta hämta andan lite? Ja, just det, gör det, gör det. Men de var från Norge. Ja, det var precis. Ja. Ja. För många, många år sedan så var jag på Gotland. Det var ganska, då var det ganska nytt med lokalradion och då var jag där i ett sammanhang. Och så lyssnade jag på lokalradion och då så inledde man så här. Ja, välkomna till Radio Gotland. Vi har det brinner upp i en skola i Laukrumme. Så vi har skickat dit vår reporter Johansson. Ja, över. Ja, här är Johansson och här står min brandchef Svensson. Hur är det läge att det brinner? Och var ju ni visläkare? Ja, och det var allt från Radio Gotland. Ja, det har hänt en del sen dess. Nej, inte mycket. Inte mycket, nej. Nej. Okej. Okej, dags för ytterligare ett pris. Vi ska dela ut kvällens näst sista pris och det går till årets manliga idrottare. Priset tilldelas den man som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Priset presenteras i samarbete med Jysk och de nominerade är... Årets manliga idrottare inom parasporten. Henrik Marvig, paracykel. Henrik är ett levande bevis på att inget annat än mållinjen avgör när ett lopp är kört. Under VM i Sydafrika kraschade han, tappade tätklungan, kämpade sig i kapp under sista varvet och sökte position för att med 200 meter kvar ge allt i en spurt. Ingen kunde svara. Ett chockerande VM-guld och en historisk svensk cykelseger. Stefan Olsson, rullstolstennis. Stefan har länge lyst som en av de största stjärnorna på tennisens centerkort med både singel- och dubbelspel i världsklass. 2017 gav ännu mer. Stefan blev första svensk att vinna tennisvärldens absolut finaste turnering, Wimbledon. Segern i den största av turneringar innebar hans första Grand Slam-titel och ett stort steg framåt för svensk rullstolstennis. Sebastian Modin, längdskidor. 2017 gör Sebastian sin hittills bästa säsong i karriären. Fyra världscupsegrar gjorde att han knep totalsegern i världscupen. Och när han dessutom tog tre VM-medaljer, ett guld och två silver, så pekar resultaten tydligt ut vem som är paraskidsportens nya dominant i spåret. Och... här för att dela ut priset så välkomnar vi upp Karl-Erik Stupkär från Jysk och Riksidrottsförbundets styrelse. Där kommer hon ifrån, Lotta Kjellander. Varmt välkomna upp på scen. Tjena. Ska vi börja med dig, Lotta? Ja, vi sparar, för han är från Danmark. Han, kommer, ja. Kommer nej, han kanske får lite tid att anpassa sig. Ja. Ja, hur har kvällen varit så här långt? Fantastisk. Jag har ju äran att sitta bredvid Björn Borg också. Så att, ja. Jag har ju fått reda på allt nu om Wimbledon. Mm. Så att, fantastisk kväll. Ja, härligt. Hur har det varit för dig, Karl-Erik? Det har också gått dejligt för mig i aften. Tusen tack för att jag har fått lov att komma upp. Det är en fantastisk förnöjelse att vara samman med så många dejliga människor som det är här i aften.
Og vi er rigtig stolte for, i Jysk, at vi også kan få lov til at sponsere paraidrætten. Og det er selvfølgelig specielt sådan nogle dejlige mennesker, som virkelig kæmper for tingene, ligesom alle andre gør. Det er professionelle topfolk, som vi hedder her i aften, blandt mange andre selvfølgelig også. Men selvfølgelig også dem, der konkurrerer på højt plan. Det er vi rigtig stolte af at kunne være med til, og vi er stolte af at være her i aften også. Tusind tak for det. Tak. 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 Skal du säga de magiska orden, Lotta? Nej, det är Karl-Erik. Då lämnar vi tillbaka. Och vinnaren är... Stefan Olsson, rullstolstennis. Stefan har länge lyst som en av de största stjärnorna på tennisens centerkort med både singel och dubbelspel i världsklass. 2017 gav ännu mer. Stefan blev första svensk att vinna tennisvärldens absolut finaste turnering, Wimbledon. Segern i den största av turneringar innebar hans första Grand Slam-titel och ett stort steg framåt för svensk rullstolstennis. Välkommen upp Stefan Olsson! Woohoo! Årets manliga idrott är alltså tennisspelaren Stefan Olsson. Stefan, hur är det här? Ja, det känns ju fantastiskt. Gör det. Det är jättekul. Jag trodde faktiskt inte det här. Tror du inte det? Nej, jag trodde faktiskt att Sebastian skulle vinna. Att han skulle ta det? Ja. Ja. Han har också ett fantastiskt år bakom sig. Du berättar då om Grand Slam-segern. Klassisk mark verkligen. Mm. Wimbledon. Ja, vad finns det att säga? Det är helt sjukt. Än idag och få gå in och verkligen visa att man tillhör toppen och lyckas vinna hela Grand Slam när man är helt i eufori, kan man säga. Idag när jag var väg och bytte om, då stötte jag ihop där i omklädningsrummet med min ledare från tennisen och han sa att han hade gratulerat dig till semifinalplatsen i Australian Open. Men att du blev förbannad nästan. Man fick inte säga grattis till en semi, inte? Nej, jag hade sett boll i semin nu, så det var lite därför jag var lite förbannad att jag inte lyckades ta vara på chansen. Det stora då för dig under det här året, är det Grand Slam-turneringarna? Absolut. Det är de stora tävlingarna som jag går för. Sen har du en massa Super Series också, våra Masters 1000. Så det är de som jag försöker satsa på så mycket som möjligt och göra så bra resultat i som jag bara kan. Har du fått en bättre distans till din tennis sen du blev pappa? Har du blivit bättre? Ja, faktiskt. Det är en stor skillnad. Nu är man ju som sagt pappa när man faktiskt kommer hem på kvällarna eller när man kommer hem från tennisveckorna, så det är faktiskt fantastiskt att kunna ha någonting helt annat att fokusera på och liksom, ja, men bara njuta lite extra mycket då. Stort grattis, årets manliga idrottare Stefan Olsson! Stort grattis, Stefan. Vi ska fortsätta med kvällens sista pris. Det går till årets kvinnliga idrottare. Priset tilldelas den kvinna under som det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Priset presenteras i samarbete med Toyota. Och de nominerade är... Årets kvinnliga idrottare inom parasporten. Anna-Karin Ahlqvist, parabordtennis.
Anna-Karin har under året gång på gång visat att hungern och viljan att utvecklas finns kvar. Det största beviset på detta syntes tydligt under EM då hon återigen stod högst på pallen efter att mot tufft motstånd spelat hem EM-guld individuellt. Anna Bäck, paracykel. Anna körde i år hem två VM-medaljer, både ett silver i time trial och inte minst det historiska första VM-guldet på damsidan i road race. Hon har under hela säsongen levererat resultat över förväntan med ett fullständigt magiskt facit som vittnar om ett guld, två silver och ett brons i världscupen. Louise Jakobsson, Etzner, paradressyr. Att hitta nya mål i livet och på tävlingsbanan är en självklarhet för Louise. Hon fortsätter inte bara att säkra mästerskapsmedaljer från sadeln på Särnad med två EM-medaljer, utan har också uppfyllt en dröm. I år har hon återigen ställt upp i en Grand Prix-tävling för ryttare utan funktionsnedsättning. Här för att dela ut priset välkomnar vi upp från Toyota Jan Kasselöv och Parasport Sveriges ordförande Margareta Israelsson. Välkomna. Jag ska passa på att fråga dig, Jan. Vi var inledningsvis och tog Lasse lite grann upp det här med podiumprogrammet som bland annat Toyota är med. Berätta kort, vad innebär det? Ja, men precis. Och det är en satsning som vi ger oss in i bland några andra. Där vi ser en möjlighet att vara så att säga en bred möjliggörare för svensk paraidrott. Och då vill vi naturligtvis både tänka helheten, men vi vill också tänka elitsatsningar. Vilket innebär att de idrottare då som är med i podiumprogrammet vill vi säkerställa att de har bättre möjligheter, förutsättningar för att satsa och ta den där pallplatsen som de verkligen kämpar för. Mm. Ja. Margareta, jag måste också passa på att fråga dig, ordförande för Parasport Sverige, Sveriges Paralympiska kommitté och Special Olympics. Vad känner du en sån här kväll? Stolthet. Otrolig stolthet och glädje. Förmånen att få vara med i ett sånt här fint förbund. Och så sitta och se alla er. Alltså, ni är så underbara, alla fina företrädare för det här förbundet. Och sång, glädje, fantastiska insatser och vi får samlas så här och dela det. Vad kan man annat vara? Det är jätteroligt. Det har blivit dags, Jan, att säga de magiska orden. Hur var det nu igen? Ja, hur var det nu igen? Och vinnaren är Anna Bäck, paracykel. Anna körde i år hem två VM-medaljer, både ett silver i time trial och inte minst det historiska första VM-guldet på damsidan i road race. Hon har under hela säsongen levererat resultat över förväntan med ett fullständigt magiskt facit som vittnar om ett guld, två silver och ett brons i världscupen. Varmt grattis, Anna, årets kvinnliga idrottare inom parasporten. Hur känns det? Ja, det känns bra. Gör det? Ja, väldigt bra. Kunde du ana detta när du gick hit idag? Nej, men vi är så många som är så duktiga. Det är en ära är det. Verkligen. Får det här dig att liksom tända till och ge ännu mer i din idrott? Ja, absolut.
Så det här är bara... Och jag hoppas att det ger fler, liksom, att det pushar ännu fler, att vi får med oss. Hur kommer det sig att Sverige blev så bra inom paracykeln helt plötsligt? Ja, det är ju Marvig. Henrik Marvigs förtjänst, tror jag. En applåd till honom. Han läste jag om. Jag visste inte riktigt om paracykel innan jag läste ett reportage om honom. Så då kontaktade jag Henrik och så tipsade han mig och fick med mig. Hur mycket delar ni erfarenheter inom gruppen för att det ska bli den här framgången? Vi delar nog väldigt mycket. Alltså man får sån ödmjukhet. Vi bär på olika historier allihop. Vissa har med sig det från födseln. Vissa har råkat ut för olyckor. Alltså det, prata om det förut. Det kan hända vem som helst, när som helst. Vi behöver vara ödmjuka för att det är så helt enkelt. Och vi behöver varann. Och det gör vi bra i cykel. Härligt. Årets kvinnliga idrottare, Anna Bäck. Grattis, Anna. Nu är det kramkalas där. Jag har ju fått hålla i den här Scandic-checken hela kvällen. Men jag fick inte hålla... Fick hon någon? Måste kolla det där. Anna, fick du någon Scandic-check? Ja, hon har den bakom tavlan. Jag blev orolig. Det hade jag missat. Vi ska välkomna in för kvällens sista nummer, Martin Almgren. Välkommen upp på scen. Ja. Är ni med? Är ni med? Då åker vi. Your love lifting me high. Desire.
Portland, Portland, and everywhere between. Portland, Portland, of all the things I've seen, didn't see you. You, I didn't see you. But simply to hand it all. Mountains to canyons and every high and low. Venice Beach to Brooklyn, I never come back home if I didn't have you. You, if I didn't have you. So take me back to the middle, take me back to the start, take me back to the center where we first felt this spark. I'm a true and old drifter with one guiding star. From Portland to Portland, you shine in my heart. Well, I wrote you postcards, remember where I've been. I made up memories that I could place you in to remember you. You, to remember you. I saw the prairies and urban sprawl. Well, I sang a sad song in every music hall. All about you. Hey, it was all about you. Hey. So take me back to the middle. Take me back to the start. Take me back to the center where we first felt this spark. I'm a true and old drifter. Avsluta med en låt som jag tror alla känner igen. En låt som är lite förknippad med sport, sportevenemang. Och ett band som definitivt är det. Tonight I'm gonna have myself a really good time. I feel like stopping me.
Don't stop me, hey, don't stop me. Have a good time, Don't stop me. Så måste allting komma till ett slut. Vi vill tacka så hemskt mycket för ikväll. Tack alla gäster, tack alla pristagare, alla prisutdelare. Vi behöver stänga ganska direkt här efter. Hämta era kläder upp till plan 8. Martin fortsätter och alla som har tagit pris ikväll, välkomna upp på scen. Tack för ikväll. Tack ska ni ha. Nu Martin.